Tja, det är Ray Snipes här. Och jag kör Glitch på MV3 nu i Sverige med... Ja. Jag tar in och söker. Och så börjar vi glitcha. Här är första glitchet. Om man står här uppe kan man strafe-jumpa upp där. Ja. Så härifrån kan man hoppa upp på alla de här 4. Fel. Ja, det, och så nästa glitch. Hoppa upp här. Man kan bli knivad här på Infected Private Matches. Knivad. Ja. Okej, jag går vidare så länge i alla fall. Sen är det glitchet upp här på fönstren. Jag brukar ta den här vägen, om jag kan komma upp. Så, hoppa upp där. Men man kan också göra så här. Man ställer sig i fönstret och hoppar upp. Sen så hoppar man upp här. Och så felar man där. Precis så som jag gör. Men, ja. Och nu kommer det ett rätt så svårt glitch som inte så många kan. Man hoppar här. Upp här. Så ser man att en skärm går ner lite. Så. Och så siktar man typ exakt där. Och så springer man, hoppar och crouchar. Det är rätt så svårt. Jag lärde mig det för typ 2 dagar sedan. Ja, Kevin kan pröva en gång så får vi se. Vad var det? Siktet där. Springa, hoppa och trycka B. Och så kommer man över här. Och så om man går och står här på Infected typ Private Matches så går det inte att bli knivad från där. Den enda vägen är om någon kommer från här. Eller om typ du sitter här och någon kommer där och hoppar och knivar där. Så det var väl det. Det är riktigt svårt att glitchet. Så nästa här, man kan hoppa in i det fönstret. Inte precis användbart, men kan väl trolla folk där. Ups. Ja. Ja, vi kan ta fler. Jag hade tänkt ta 3 banor idag, men... Ja. Så nästa glitch, det sägs att man inte kan bli knivad här på Infected, men jag har väldigt svårt att tro det. Att man kan stå här och inte bli knivad på Infected. Är det vissa som säger, men jag tror inte på det här riktigt. Man tar inte den vägen, Kevin. Man ska springa här och hoppa upp lite på trappan och sen trycka B. Ja, inte så jävla högt upp här nere i kanten. Vad fan? Här i kanten. Inte här.
här bara. Du måste trycka B med. Så det. Det känns liksom som att man kan bli knivad då. Så det här glitchet är patchat. Det sitter en death barrier uppe på dörren så man hoppar upp här ju. Och så när man laddar där upp så kan man hoppa upp på dörren fast man dör automatiskt då. Det är en death barrier där. Ja. Det är jag. Ja, och typ VS och sånt. Ja. Så här är lite glitch. Man kan hoppa på här. Och så här uppe. Och så kan man bara hoppa in i det här lilla fönstret. Ja, precis. Okej, så nu kommer vi till det sista glitchet här. Så man ska strafe-jumpa härifrån upp hit. Och tog det på första försöket med Kevin. I alla fall så laggade den ner. Ja, jag skulle hoppa till ett annat ställe så laggade den ner. Ja, jag kom upp igen på första försöket. Ja, så kan man sitta här på infekted, kötta folk. Till exempel små Kevin som inte vet hur man kommer upp här. Ja, det är exakt vad man ska göra. Fel kant. Titta, man kan inte hoppa upp på den. Man måste hoppa upp på den som är därifrån jag hoppade tillbaka. Killfeed. Jag dödar 2 kycklingar. Ja, vissa sådana glitch finns det. Ja, så detta är väl alla glitch på denna banan. Vi ska bara se om Kevin kan klara det en gång. Det var allt för den här videon. Yes! Kevin klarade det! Och han dog. Nej, det kommer vi nog inte göra. Jag kommer ladda ner program sen när jag har en bättre telefon. Så jag kan klippa mellan videos och sånt. Bara så ni vet. Och nu är Kevin jättelycklig och dampar varför han har klarat ett glitch hela sitt liv. Jag kommer upp. Ja.
har inte ens något glitch. Det är bara hoppa upp här. Ja, så det var väl allt för den här videon. Och jag ska bara se om Kevin kan hitta mig. Fast jag kommer avsluta nu. Så, hej då!